Nu var det faktiskt ett tag sedan jag kikade på den här solrosroten. Och ja, eftersom det är fint väder idag, Kristi himmelsfärds, så går jag väl hit igen och kikar. Det ständiga surret från bilarna och vägarna borta finns ju med som vanligt. Det är bara att köpa det, men det är trist. Man borde bygga tak, borde bygga in bilvägarna i tunnlar. Allt vatten verkar ha torkat upp i alla fall. Nej, inte allt. Det är trässigt där faktiskt. Och här har vi stället. Massageskylten, den är ju intakt svart. Och prylarna. Oj, vad med spindlar. Men själva solrosroten, den är ju tämligen körd. Det här är inte längre solrosrotens helgedom. Det är någonting annat. Det är en massa grejer jag har samlat ihop bara. En hög med vrakgods, skulle man kunna säga. Men jag tror att du får hitta solrosrotens helgedom. Varför inte? Liksom. Ja. See you.